Kära Uppsala studenter, alumner och övriga. I år är ingenting som vanligt. Även denna dag då vi studenter i vanliga fall högtidlighåller Gustav Adolfsdagen genom fackeltåg, sång, tal, föreläsning och bakelser är annorlunda. I år kan vi inte samla människor här vid obelisken och genomföra vår ceremoni som vi brukar. Detta är ju såklart oerhört tråkigt, men vi vill ändå på det sätt vi kan högtidlighålla den här traditionen som har pågått sedan 1800-talet. Studenternas firande av Gustav Adolfsdagen anordnas i vanliga fall av kuratorskonventet, Allmänna sången och Universitets- och studenthistoriska sällskapet. Och den grundar sig i den gustavianska donationen år 1624. Det var då Gustav II Adolf signerade ett donationsbrev till Uppsala universitet i vilket han skänkte närmare 400 gårdar och även torp, kvarnar och ängar. Donationen blev startskottet för utvecklingen till det Uppsala universitet som vi ser och själva formar än idag. Avkastningen från denna enorma donation täckte universitetets drifts- och investeringskostnader långt in på 1800-talet. Vi hoppas att vi nästa år kan högtidlighålla den här dagen som vanligt igen. Tills dess, ta hand om er och ta hand om varann. Om du så är Uppsala student, alumn eller utomstående, fortsätt bidra till allas vårt Uppsala som den studentstad det är och låt oss tillsammans minnas och forma det som varit, är och i framtiden kommer att bli. Det gör vi tillsammans. Nu tar vi oss igenom det här och hoppas att nästa år för med sig ljusare tider.